God jul allesammans och välkomna till Jonas julstudio. I år har ju inte varit ett helt vanligt år. Det är många av oss som har fått vara ifrån våra nära och kära under en lång period. Och julen är inget undantag. Många får fira jul på distans. Andra kanske får fira jul för första gången ensamma. Då är det tur att Jonas julstudio finns där för er som en liten boj i mörkret en kall decembernatt. Nu har ju visserligen inte december varit så vansinnigt kall i år då, men säg att det skulle vara en mild decembernatt då, så är det i alla fall tur att Jonas julstudio finns för er där då också. Tillsammans så ska vi försöka att bringa glädje de kommande timmarna här, tillsammans med Kalle och hans vänner och mig här i julstudion. Och innan det är dags att tända ljuset så ska vi såklart ta en titt på julvädret och se vad det är som bjuds i år. Kanske kan det bli snö i år. Trots allt, trots den milda temperaturen utomhus. Vem vet, vi får se. Ska vi ta oss en titt på julvädret helt enkelt? Nej, har man sett på tusan. Det verkar som att det blir snö i år. I alla fall här inne i studion. Och det är ju i alla fall trevligt. Att få kunna sprida lite julglädje så här. I december och decembermörkret. När inget annat riktigt har gått som det ska det här året. Så utan fler ord att nämna tillsammans med er övriga så tycker jag att vi tar och tänder ljuset. Går ju sådär, jo bara titta. Oj, det är snöstorm här inne i studion. Så himla festligt. Men sådär. Då var ljuset tänt. Och allt är som det ska vara igen, trots att det inte är riktigt som det ska vara i år. Med dessa ord så önskar jag er alla en riktigt god jul och jag lämnar över till Kalle och hans vänner. God jul! Jäklar vad det snöar. Åh, kära någon. Det är lite snöstorm här inne i studion, tror jag. Oj, var är avstängningsknappen på den här? Jäklar, det är snöstorm. Det här är ju ingen snö. Det här är ju mina sönderrivna flygbiljetter från året som har gått. Varför ligger de här? Jag hade ju lagt upp dem på vinden. Ja. Det blev ju en vit jul i alla fall. Ja, som sagt, en vit jul blev ju trots allt. Och det är ju festligt. Bra.